så finns det 7 hyllplan. Mm. Och längst upp är minisar, sen kommer nutter. Nej, förlåt. Nutter, minisar. Vad heter det nu då? Soft, det betyder dricka. Ja. Inga Coca-Cola, bara Pepsi. Ja. Mm. Så Pepsi, sen kommer blandade drickor, inte Coca-Cola. Nej. För de är inte med. Mm. Nej, jag vet inte, den är samarbetet när jag har svettat med. Aha. Ja, men bara, efter det här så kommer vad ska vi säga, öl. Ja. Ett helt flak öl. Mm. Mm. Med 15 stycken öl. Strutsar som leker. Jag drog bara ena armen. Det gick inte med strutsar. Ja, struts. Vad sa du? Så leker med strutsar. Skulptorp. Vi ska inte flyga till Bangkok utan vi ska åka flygplan på marken. Som ryker. Jaha, är det rök? Jag tror det var en sån här... Tornado? Ja. Nej. Typ. Alltså mindre. Det är någon typ en tornado fast ändå inte. Ja, jättebra. När det är mindre. En virvling? Nej. Ja. Så man kan få det i Sverige. Man kan få... Lite... Tyfon? Ja, precis. Det var en sån som du gick med. Ja. Nu måste vi vara redo här. Nu provar han vingarna.